tre tips för att nå framgång, för att bli framgångsrik. 1. Var realistisk. Vet vad du kan göra och inte kan göra. 2. Vilket är lite svårt när man tänker på nummer 1. Men nummer 2 är, lyssna inte på andra och våga ta för sig. Vet vad du går för och våga ta för dig utav allt det. Nummer 3. Var snäll och var omtänksam mot alla människor. Vilket jobb jag än har så ser jag alltid till att behandla alla lika. Alla de du möter på vägen upp, de möter du på vägen ner.